Så, Chloe vann konst, Tyler blir vänner igen. Och Carls porträtt av Bennett och den där killen med fejan hänger på kemtvätten. Utom jag. Ingen hade sagt att det vinnande konstverket skulle stå på utställning i Pasadenas konstmuseum i en vecka. Vi går in i hyperrymden! Det är sen vi har väntat på. Star Wars Rebels är här. Yeah! Gör dig redo för en intergalaktisk premiärkväll. Boop! I action. Helt nya äventyr. Helt sjukt. Och helt nya skratt. Sluta! Superfredag. Från klockan 16:30 med Star Wars Rebels 17:15. På Disney Channel. Här kommer Vandern. Det finns inget bättre sätt att starta din helg på än med Club Dia avsnitt av Vandern i galaxen. Hatar din lilla luring. Nu ska vi dansa. Nya danssteg från Stan och de andra i Dog with a Blog. Det här är kul. Jag vet. Och Sabrina tonårshäxan. Dags att byta till häxa. Då kör vi igång. Starta dina favoritkaraktärer lördagsmorgnar i Club DC från 8:30. Vad sa du, Stan? Inga problem. Du träffar ju honom nu i ett till avsnitt av Dog with a Blog. Åh, hej Stan. Tittar efter